Dagens avsnitt presenterar vi i samarbete med Ljudbang, ljudproducenter för film, radio, tv, podcast och annan internetproduktion. Finns på Södra Mälarstrand i Stockholm. Gå in på ljudbang.se för mer information. Välkomna till Sweaty Business med mig Norberto Lacorte och Brian Vandenbrink. Vi träffar människor som påverkar tränings- och hälsobranschen i det lilla och det stora. Vi tar helt enkelt reda på vad är grejen. Häng med! Idag säger vi välkommen till Åsa Fornander. Tränare, dansare, entreprenör. Välkommen! Tack snälla. Härligt att ha dig här. Du, Åsa, hur gammal är du? Jag är 40. 40 år gammal. Härligt. Och du fyllde alldeles nyss? Nej. Januari. I januari. Bra. Då säger vi i alla fall grattis i efterskott. Det är ju stort att fylla 40. Ja. Bra. Du, vi har ju alltid med oss människor som påverkar träningsbranschen på ett eller annat sätt. Mm. Du har ju dina egna koncept och så vidare. Vi ska gå in på det. Mm. Men kan inte du dansa det? När började du dansa? Hur gammal var du? 2-3 år. Wow! Och barnbalett. Solna. Kan man väl säga. Var är du? Är du uppvuxen i Stockholm? Mm, Solna. I Solna. Så du är en riktig stockholmare. Mm. Jag vet att du har gått en massa olika dansutbildningar och så vidare. Mm. Var någonstans började liksom du fundera på att men det här är någonting som jag vill hålla på med, det här är någonting som jag vill göra till ett yrke? Det var nog när jag började på gymnasiet, för innan det så höll jag på med lite dans och ridning och lite allt möjligt. Mm. Och sen så fick jag väl välja någonting och då blev det dans. Så på gymnasiet så gick jag Stockholms estetiska gymnasium, heter det nu, men då heter det Skytteholms gymnasiet i Solna, det var danslinje estetisk. Och då blir det lite mer alltså daglig träning, lite mer seriös träning. Så det var väl då som jag kände att det var det som jag ville göra. Och det gick du 3 år där, eller hur? Okej. Vad hände sen då efter gymnasiet? Då gick jag 1 år på yrkesförberedande på Balettakademin här i Stockholm. Ja. Och det var väl under det året som jag kände att jag började tappa lite lusten för att dansa. Mm-hmm. Så efter det tog jag ett litet break. Eller break på några månader, men för mig var det ett långt break. Innan jag bestämde mig för att jag ändå ville dansa i någon form. Mm. Och då, och vad hände sen då? När du liksom hade tagit det här breaket, du kände liksom att du, var du pepp igen på att börja köra ja, dans? Ja, men jag var lite så här att jag bestämde mig, jag började plugga annat och började ta kvällsklasser. Och det var det som gjorde att jag inte riktigt var lika pepp, för att jag behöver vara målinriktad när jag tränar. Och gå på så här hobbykurser på kvällen, det var inte riktigt min grej, för det var väldigt så här, jag pushar inte mig själv lika mycket som när jag varje dag var tvungen att gå till min träning. Mm. Så det var det som gjorde att jag tappade motivationen lite grann kanske. Och så började jag plugga, jag skulle bli naprapat, gick där. Just det. Fick ett annat fokus och kände att det var inte alls min grej. Så det var lite, några år som var lite så här röriga med att jag inte riktigt så tydlig vad jag ville. Ja. Nej. Men var det självklart att du skulle jobba inom träning, rörelse med ja, kroppen? Ja, det var så. Det. Ja. Och jag tänkte väl att naprapat skulle vara en bra utbildning ja. Att luta sig tillbaka på. Men det var mer fokus på, jag vill jobba med friska personer, inte med personer som har problem, utan jag vill jobba med dem som vill förebygga problem. Ja. Och det kändes som att det var lite fel väg för mig att gå just då. Men det är nog rätt många, jag tror att det är nog rätt många som i alla fall jag har träffat som just tänker så. Ja. Att ja, men naprapat kan vara en bra utbildning eller sjukgymnast ja. Eller någonting annat. För att jag tror att man bara är intresserad för det här med anatomi och fysiologi och hur precis. Kroppen funkar, man vill ha koll på det. Och det var ju de 2 första åren man läser allt det där som var jättekul. Sen ju mer inriktat på behandling det blev, desto mer opepp blev jag. Så du har ändå 2 års utbildning i naprapat? Mm. Yrket. Det är ju stort. Men du utbildar massör, eller hur? Ja, det var så. Jag började på Axelssons, gick där ett halvår i den hela kursen. Mm. Och tänkte att men det här var kul, jag skulle vilja lära mig mer. Så då sökte jag in till naprapatskolan efter det och gick 2 år. Och sen kände att nej, nu räcker det.
All right. Plus att det är väldigt ensamt. Man står ju med en person och kan stå och prata med den personen hela tiden. Det blir lite fel. Ja. Så jag tänkte att jag behöver en lite mer social tillvaro. Du behöver flera ja. Att göra med helt enkelt. Ja. All right. Ja. Men om vi går tillbaka till det här med dansen då. Hur jobbar du som dansare då? Som professionellt på något sätt? Eller? Ja, under en period. Men jag kände så här att det är väldigt hårt och man tjänar inte så mycket pengar, inte då i alla fall. Så att jag satt upp vissa grejer så här som jag vill göra i min dansarkarriär. Och om jag har gjort dem så var det en så här egen tillfredsställelse, right. Då kan jag släppa det. Mm. Så jag ville göra tv till exempel, jag ville koreografera. Och när jag gjort det så känner jag att det var liksom en check för mig själv. Så att det var väl egentligen, jag älskar att dansa, jag älskar att stå på scen. Men jag skulle inte kunna leva enbart på det, att ha... Jag tycker det ändå så här ganska otryggt att vara egenföretagare, men nu ändå en tillvaro som fungerar, att det är ett bra liv. Mm. Men att ha... Det är för lite, det är för mycket slit för jag vill ha ett bra liv. Ja. Inte bara ett okej. För lite pengar helt enkelt. Exakt. Det är svårt att försörja sig som dansare. Ja. Inga konstigheter, det har vi ju pratat om tidigare, om inte annat med Sabina, första gäst. Och det är ju just... också, det finns ju mycket mer arbetstillfällen inom dans på olika sätt. Ja. Men jag tycker att jag har hittat min väg att väva in dansen i träning och att kunna nå ut med det på ett annat sätt. Och det blir mer jobb helt enkelt, bättre, tjäna mer. Och sen är Sverige ganska litet, så det blir ofta samma klick som används i olika produktioner, eller var i alla fall förut när jag då var aktiv som dansare. Och känner att om man inte var i den lilla klicken, då var det väldigt tufft. Men det är ju lite grann så fortfarande. Jo, fast det har ändå breddats ganska betydligt, kan jag väl tycka. Där, ja. Men absolut. Det utvecklas, det är ju positivt i alla fall. Men dansen har ju tagit dig till USA och framförallt New York. Ja. Jag kan uttolka, jag kan berätta lite hur och varför det blev New York. Jag åkte dit 2006 första gången, fick det en födelsedagspresent. För jag ville gå på Broadway Dance Center och ta klasser. Och sen åkte jag tillbaka dit ganska direkt efter att vara där en månad och kände att jag lärde mig mer där under den månaden än ett år på Balettakademin i Stockholm. Och sen har jag liksom fortsatt åka dit just för att ta klasser, alltså verkligen åka dit som ett träningsläger eller inspiration kan man säga, ta massa klasser, olika lärare, olika stilar. Och sen så kände jag att jag ville se hur det var att ha en vardag där. För att alla som åker dit, när man åker till BDC, och det blir som en liten låtsasvärd. Och så känner jag att jag vill se om det, jag tycker så mycket om den här stan, även om jag skulle vara här på riktigt och inte bara vara turist. Spännande. Nice, New York. Ja. Vi kommer in på New York alldeles strax. Jag vet att du har mer att berätta om New York. Men jag är lite nyfiken på, du är ju känd som en jättebra pedagog. Jag har ju själv tagit klasser för dig. Det är ju fantastiskt. Nu blir hon smickrad här och jag vet inte vad hon ska ta vägen. Lite röd i ansiktet. Men så är det. Och det har ju tagit dig långt. Jag menar, du är ju tränare idag. Du jobbar ju på Sats, eller hur, som tränare. Ja. Och du jobbar på andra ställen. På House of Shapes. House of Shapes och kör danspass. Mm. Så det är ju någonting som du gör regelbundet. Att undervisa har ju ändå någonstans blivit det som har varit din bas ganska länge. Ja. Eller hur? Ja. När började du undervisa i dans? Hur gammal var du då? Men det var nog där i samband med, eller när jag gick på Balettakademin så började jag träna på ett gym som låg ganska nära för att jag kände att jag behövde bygga upp lite styrka i kroppen. Ja. Och då tittade jag in på de klasserna som var där och tänkte, de ser ut att ha så kul, det är så mycket energi där inne. Ja. För att vissa dansklasser kan ju vara lite, men det är inte samma drag helt enkelt. Det är fokus på andra grejer, det är fokus på teknik och på att lära sig. Och då blir det inte naturligt samma energi i klassen. Nej. Så att det där var en helt ny grej för mig, att folk såg så glada ut och att det var så prestigelöst, att det var kul och att det var, att man fick så mycket energi. Så det är det som är den stora skillnaden mellan att gå på en så kallad dansskola och gå på ett gym och köra gruppfitnessklasser liksom. Ja, eller jag kan väl inte dra alla över, alltså man generaliserar. Nej. Kan man väl säga så, men sen är det klart att jag kan ju ha dansklasser som är världens drag också, eller det kan vara, men jag skulle väl säga att det var det som var skillnaden för mig i alla fall. Ja. Och då när jag började ta de här klasserna så blev jag, det var ju aerobics, eller man ska säga att det var dans, någon form av dansaerobics, och det gick väldigt snabbt och det var små steg och jag fattade inte riktigt. Jag ville ha den här energin och det draget och hög musik, men jag ville ha andra steg helt enkelt. Så jag tänkte att jag börjar köra själv då. Lite mindre Grapevine och Paribori och
lite annat istället. Nu blir det danssnackare. Ja. Men jag var ju inte alls någon pedagog, så att det var ju lite kaos där i början med hur man skulle lära ut. Och, ja. Ja, eftersom det jag inte hade var ju det här med att få flytet. Alltså jag kunde lära ut, men det var inte så jobbigt. De var inte så trötta. Jag kunde lära ut liksom 14 block koreografi. Det var ingen som var svettig. Okej. Så att jag fick ju lära mig helt enkelt att hitta det här flowet, eller vad man ska kalla. Utbildade du dig då till det som kallades på den tiden aerobicsinstruktör? Ja, jag fick ju gå det. Men det var också så här, det var kämpa i varje dag. Jag fattade ingenting. Eller det var ett konstigt upplägg. Men sen, det var en jättebra grund. Även om det inte var den typen av klass jag ville köra, så var det superbra utbildning. Vad var det som var konstigt? Ja, men det var så mycket regler, och det var high impact och low impact, och jag fattade ingenting vad som var, och det var teknik på saker som inte jag var van att lägga teknik på. Det var ett annat tänk helt enkelt. Mm. Ja, det är svårt det där, kan jag tänka mig, och nu kommer från den, liksom, den världen. Men jag kan tycka att teknik, det är ju kroppskontroll, och man nöter vissa grejer, och det kanske inte var, eller nu vet inte jag om jag kommer ihåg fel, för det var väldigt länge sedan, men jag tyckte att så här, deras teknik, det var saker som egentligen kanske inte var så viktiga, alltså om jag ser det nu. Och det här med kroppskontrollen, alltså folk kunde vara hur som helst i överkroppen, bara de satt fötterna rätt, och för mig så stämmer inte det riktigt överens, utan hela kroppen ska väl jobba tillsammans på ett just det sätt. Så att, ja, det var en liten fight att för mig själv att komma in i, jag tyckte att det var lite så här slängigt och okontrollerat. Men du, alltså, du var ju ändå en utav, du var ju tidig med det här, att det som skapar din egen pedagogik och lära ut på ett visst specifikt sätt. Vad pratar vi, 90-tal eller? Nej. 00-tal. 00-tal. Början på 2000. Ja, precis. Och just det här, för det är ju en av de grejerna jag tycker kännetecknar dina pass, just det här du pratar om, att allting, hela kroppen hänger ihop som en enhet. Och det ska liksom, armar och ben ska liksom stämma med det. Även huvud, mycket rörelser, och man ska titta på ett visst håll och sådär. Det är det du gör, kanon. Bra. Tack. Rast vidare, vi pratade ju lite grann om att var någonstans började du liksom att instruera? Var någonstans började du jobba som tränare? På Workclass och på dåvarande fitnesscenter. Just det. Och då, hur många pass i veckan körde du då? Alltså första sommaren där, jag körde väl kanske 15-16 klasser i veckan. Men det var mitt sätt att lära mig, för att jag var helt ny, och då körde jag allting. Så jag blev inslängd, och det var det jag menar, att jag var inte så bra på. Det var, men jag kan ändå tycka att det var en bra skola. Men vadå, snackar vi om att, men Åsa, kan inte du köra lite spinning? Nej, inte spinning. Nej, där går gränsen. Men så här, okay. Muskelklasser och step, alltså ja, sånt där som jag absolut inte kan. Nej. Men stod och improvisera. All right. Men det gick ju uppenbarligen bra. Ja, jag vet inte. Nej, men jag kan tycka så här att fitnesscenter, det var inte det snällaste gymmet att börja på som ny instruktör. Och dessutom då få köra så här klasser som man kanske inte riktigt behärskar. Men jag är tacksam för det nu, för att det lärde mig ändå att bli lite tuffare, tror jag. Än vad kanske hade varit annars. Ja, härligt. Jäkla driv ändå. Man måste ha ju sjuk driv och bara utsätta sig för de här obehagliga, osäkra situationerna och ändå kunna någonstans leverera. Liksom. Och det fick mig också att sen vara så här, nej, jag säger nej, när jag inte känner att, för det är ju så här, i början så vill man ju så gärna köra, man vill ha ett jobb och man vill liksom komma in och ja, få etablera sig. Så det kanske det också som gjorde att jag sa ja till att köra sådana klasser, men också som gjorde sen att bara, nu räcker det, jag ska köra det som jag är bra på, det andra får vara, om de inte vill att jag ska jobba där då så får det vara. Så jag lärde mig ju det. Och förra året så blev du ju faktiskt framröstad till årets grupptennisinstruktör i Sverige i Guldhjärtat. Hur kändes det? Det var jättekul. Det var väldigt smickrande. Jag var ju där på Berns på prisutdelningen, och alla undrar, var är Åsa? Du var inte på plats. Jag låg hemma på soffan. Ja, det är nu sådana här videolängs. De kopplade upp det på stor bild och du bara... Inte ens det. Hej, tack! Jag trodde inte att jag skulle vinna det där. Nej. Men vänta, man får inte reda på det i förhand. Nej, jag trodde nog att om jag så hade skulle, eller för det första så var det inte ens i, för att jag hade inte lagt ut någonting om det där, eller postat, eller försökt få folk att rösta. Så jag tänkte så här, det där är helt
borta. Mm. Och jag jobbade den helgen så att jag hade så här tidig utbildning. Och så tänkte jag, om det nu skulle vara så att man vinner, då kommer de nog att säga till, så här, vi vill att du kommer. Mm, hade varit en bra grej. Men jag tror att de trodde, att de hade sagt det. För sen fick jag säga, vart är du någonstans? Vi står här och väntar på dig. Wow. Ja, det var jättekul. Det var verkligen en härlig boost. Men vad känner du då? Var det inte lite småjobbigt ändå? Men det blev lite så här, vad tror du? Tror de att jag tror att jag är Zlatan? Så inte men det var liksom inte så. Ja, men de kanske har lärt sig läxa. Det är ju bra. Det kanske är så nu med att man nej, får, men man får ju besked innan. Hinta liksom. Om det innan. Så att, men jag tror att han, jag tror att det blev bara miss i kommunikationen. Ja. För han trodde nog att han hade gjort det. Men sen kom Ove och Katarina Rytter till gymmet där jag tränade och lämnade ut det så här. Ja, men vad gulligt. Ja, jättegulligt. Det är ju skitgulligt. Mm. Vad roligt. Vi ska ju gå in, du har tagit fram olika träningskoncept och så vidare och så vidare. Men jag tänkte bara fråga, har du någon träningsfilosofi som du lever efter själv? Nej, men jag tycker att man ska träna, eller jag försöker träna det som jag tycker om, men också det som jag behöver. Mm. Och så försöker jag få ihop det på något sätt. Bra. Mm. Men du, för du är ju väldigt medveten om att din kropp måste ju hålla, så därför gör du ju faktiskt annat än att bara dansa. Ja. Eller hur? Mm. Du går ju till gymmet och kör styrkeövningar och försöker bli bra på dips och pull-ups. Och... inte längre kanske. Allt annat. Det var en period där. Ja. när jag kör med en PT. Och sen så, nu har jag börjat springa lite grann igen. Jag kan inte säga att jag är en löpare, men jag gillar att springa. Jag fattar. Du, jag måste... Personligen, för att jag tycker att det här är ett väldigt intressant ämne. Jag vet ju, du har ju skapat din egen, som Brian sa, du har skapat egna koncept, men du har skapat din egen stil. Du kännetecknas ju av att du tar med dig också musiken otroligt mycket i det du gör. Och du är ju faktiskt medveten om att ja, men jag vill gärna på något sätt visa mina deltagare att de ska få höra nya grejer som kanske inte är så poppis, eller i alla fall så var det förr när musiken inte liksom kom lika snabbt som det gör idag i och med digitaliseringen. Men du är ju snabb på liksom nya låtar, artister, stora artister som släpper ny musik och det, där är du jäkligt snabb på att koreografera, ha med dig dina pass. Varför är det viktigt och är det viktigt? Ja, men det är nog för att jag själv, Jag är inte en sån här nostalgi. Jag skulle aldrig köra ett best of 90s pass för att jag tycker inte alltså sen kan jag ha vissa gamla favoriter såklart, men jag gillar inte gammal musik. Alltså jag tycker inte, jag går inte igång på när man kör så här bara retro. La Isla Bonita med Madonna inte min grej liksom. Kanske lite långsamt låt alltså. Utan jag tycker det är kul med ny musik och speciellt om jag spenderar väldigt mycket tid med att leta musik, om jag hittar en låt, så det kan ofta vara så att jag typ en eller två dagar efter att den har släppts. Men det är för att jag själv är intresserad av det. Så att det inte, ligger inte någon så här mer tanke än så, mer att det är det jag går igång på själv. Och när jag tar klass och lärare har så här ny kommersiell musik, jag tycker det är jättekul. Mm. Så att det är mitt intresse. Du, jag måste bara fråga er, för att nu blir det ju väldigt mycket koncept. Hur ser du på den utvecklingen av konceptklasser kontra friheten och kreativiteten hos de individuella instruktörerna? Från början, jag kommer ju från att ha kört egna så kallade freestyle-klasser då. Sen började jag jobba på Les Mills som utbildare och det blev ju raka motsatsen. Men jag tyckte att det var kul att jobba på det sättet, men jag har aldrig slutat köra egna klasser, så därför jag kan se så här kombinationen av det. Och det var väl därifrån mina egna koncept har växt fram, att jag ser ett behov av, folk vill ha ett koncept, instruktörer hinner inte göra egna koreografier, de tycker det är jobbigt att leta musik, och framförallt så vill konsumenten ha den här Starbucks-effekten, att de vet vad de får för någonting. Samtidigt som jag kan tycka att det är lite tråkigt om allt ska vara så. Det finns ju folk som vill ha kreativitet eller personlighet, eller personlighet håller fel uttryck för det har man väl ändå, men de vill ha en skillnad. Så att det var så FO kom till från första början, att jag ville ta den här tryggheten både för instruktör och för deltagare, men ändå att det ska vara ett utrymme, att det är en frihet i det, att man inte behöver köra exakt likadant i 3 månader eller
Man behöver inte lära ut på exakt samma sätt som alla andra instruktörer, utan man ska kunna anpassa efter sin grupp. Mm, så jag vill liksom en kombination av de båda, kan jag väl säga. Men jag tycker det är tråkigt om det bara skulle vara koncept på marknaden. Helt men då är det här en snygg övergång, för du nämnde ju AFHO. Mm. Och står det för, alltså det är AFHO, ja. Eller hur? Står det för Afro House? Ja. Kolla, jag är påläst. Hur kom du fram till den kombinationen och det konceptet? Men det var nog att jag kört det som lite så här, eller jag började köra afro själv för att det var, tyckte det var kul. Och sen så efter ett tag så blev jag lite så här med musiken, att jag började smyga in lite house beats för att det är ganska nära trummorna. Och då blev det naturligt lite house steg i det, och då var det inte afro längre utan det var någon slags afro house istället. Så då hade jag det som eventklass, körde på lite olika event, och det var alltid en sån uppskattad klass för att det var enkelt stegmässigt men ändå lite annorlunda i känsla och musik. Och då funderade jag lite på vad jag skulle göra, om det skulle bli ett koncept eller om jag skulle ha det som en egen klass. Så efter, det var ganska lång tid, ganska lång övergång där, men efter ett tag så kände jag att jag ska testa att konceptualisera det. Mm. Men då måste du ha fått jättemycket hjälp av att faktiskt varit med i Les Mills. Ja, absolut. Det är ju lärt svängen. Ja. Och det jag kunde känna där var att, för du var tränare i Bodygem då, som är deras ena dansprogram. Så jag såg ju, jag kunde se vad som fungerade och vad jag själv tyckte om med själva upplägget, men också vad som gjorde mig själv frustrerad och vad jag fick feedback på av instruktörer och deltagare. Så att jag kände väl att jag lärde mig jättemycket av det, men sen också kunna lägga till min egen erfarenhet och vad jag själv tycker om i AFHO, att kunna... Just det. Ja. Och AFHO idag är ett koncept, och idag som tränare, berätta mer, hur gör man om jag nu som tränare vill köra AFHO? Mm. Då går man, jag har valt att göra det som en endagsutbildning, en konceptutbildning. Så helst ska man vara någon form av, man ska ha någon form av grundutbildning eller erfarenhet av att instruera sen tidigare. Det är tufft att komma som helt ny och aldrig har instruerat förut. Mm. Så då går man den dagen, och sen då lär man in aktuell release. Och sen så kan man börja köra klasser, och 3 gånger om året så får man en ny release som består av koreografi, yeah, och musik. Och då får man en lång koreografi, så att man kör inte hela, man plockar ihop de blocken jag kör, eller blockform då, ja. Om man är bekant med det. Så att man väljer... Dansspråk. Precis. Ja. man sätter ihop sitt pass från en... Från, man får en lång koreografi helt enkelt, och ja, så väljer man vilka delar man vill köra. Mm. Och då betalar man för den här utbildningen? Mm, man betalar en engångskostnad för själva utbildningen, och sen så är det licensform, så att man måste ha sin licens för att få köra klassen. Och så då betalar man en licensavgift 3 gånger per år, och i den avgiften så ingår materialet. Just det. Och affärsmodellen är ju på så sätt att den är knuten till dig som instruktör. Precis. Och inte till själva centret. Nej. Som köper in. Så det är bara en kostnad, och det är licensavgiften, och då är den din som instruktör. Du äger den själv, så att du bestämmer vart du vill köra. Sen kan det ju vara så att gymmet betalar den åt sina instruktörer självklart, men det är ju mellan dem, det har inte jag med att göra. Var finns AFHO idag? Var kan man träna det? Det finns på Sats. Sats. Ja, och sen finns det på ganska många fristående anläggningar utspridda runt om i landet. Och sen vissa Nordic Wellness har det. Mm. Så det... Pratar vi bara Sverige? Ja, nej, Sverige och Finland. Men i Finland är, ja, det är Sats som har det, och sen ja, ett enstaka gym till som har det. Ja. Men det har varit, jag har valt att liksom ha det på Sats bara där när det är utanför Sverige. All right. Alltså jag har inte satt de som har, det här gymmet och i Finland, de har kommit till Sverige och gått utbildningen, så det är inte så att jag har liksom åkt dit och försökt sprida det så. När startade det? Alltså när tog du liksom steget att men det här ska bli ett koncept, det här ska bli en business? Det var i april 2013, första utbildningen. Wow, håll på några år. Ja, det är release 15 nu som släpps. Shit. Hur många instruktörer är licensierade? Det är ungefär 300 utbildade och licensierade sedan starten. Och av dem kanske det är runt 200 som är aktiva och kör. Plus minus några. Det skiftar alltid lite grann från licensperiod till licensperiod. All right. Du har flera koncept, vet jag. Mm.
Du har två koncept till. Ja. Vi har ett ganska nyligen. Vi går rast in på Bar Move. Ja, Bar Move. Bar Move. Bar. Ja, du ser. Bar Move. Eller som någon annan sa. Ja, vi ska inte ta det här. Ja, det finns många olika uttal på den här. Barre och Barry's Move. Bar Move ja, är det som är. Du måste förklara snabbt vad det är för någonting. Så att alla får. Det är bar som är stång. Alltså ballettstång. Just det. Man kan säga bar också, det är många som säger det, men Bar Move har vi valt att säga då. Mm. Så det gör jag tillsammans med Maria Olofsson som bor i Umeå, och det är väl ett, vad ska man säga, det är en kombinationsklass, men det är inspirerat av ballett som träningsform, och sen har vi vävt in funktionell träning och rörlighet eller slash yoga inspirerade rörelser också, så att det är en 45 minuters klass som man kan göra, eller halva klassen är med stång och halva klassen är utan stång, och man kan göra den både med traditionell ballettstång eller som vi har gjort då med vanliga så träpinnar eller kvastskaft eller bodypumpstänger. Och det är helt enkelt för att det ska bli lättare för gym att ta in det, för man kanske inte vill investera i såna här stänger det första man gör innan man vet att klassen fungerar, så då har vi gjort en variant med vanliga med pinnar. Mm. Men det här är jäkligt intressant, för att då går jag in på det här med hur kommer man på en sån här grej? Ja, men hörru, du och Maria sätter sig med en kaffe liksom, bara, vet du vad, nu kör vi ballett, nu kör vi Bar Move här. Vad är det som driver en sån utveckling? Är det för att, var det någonting som då när ni startade, att det var hippt, det var trendigt? Var det för att ni brann för ballett som träningsform och dansform, eller vad liksom, hur går den tankegången? Ja, men det var dels att vi har känt varandra länge genom Nike, där vi båda är trainers och har velat jobba ihop på något sätt, men vi har inte riktigt vetat hur. Och sen för några år sedan så båda, ja, hon har också varit mycket i New York och tränat, och vi har tagit mycket barklasser som har varit, sett trenden. Mm. Och vi var ganska tidiga ändå, kände att vi ville ta det till Sverige och göra något eget och få det lite mer anpassat till vår marknad, för det är ganska stor skillnad mellan USA och Norden. Så vi tänkte att ja, men det skulle kunna vara någonting som vi vill göra. Mm. Och jag tycker ju själv att ballett är grymt som träningsform. Alltså alltid under min, även om det inte har varit mitt favoritämne som dansstil, så har det alltid varit, alltså jag älskar den här stångträningen. Det känns som bra träning för mig, och det känns som att det gynnar all annan träning. Mm. Så att ta in den, det blir självklart inte på samma tekniska nivå. Det blir inte lika mycket fokus på teknik. Men grunden eller basövningar därifrån. Och sen i kombination då med lite större vanliga övningar som folk känner igen då. Funktionella rörelser. Som då kanske är det som Maria har med som bakgrund. Yeah. Så det blev en bra kombo. Du, jag tänkte den här omgörningen från amerikansk till skandinaviskt. Ge oss lite konkret vad skillnaderna finns båda har testat ganska många olika klasser på studios där. Och det går väldigt snabbt för det första. Tempot är supersnabbt om man ska stå och pumpa och repetera massa gånger. Och det är mycket redskap. Det är inte bara stången, utan det är små bollar man ska ha mellan knäna. Och det är gummiband och det är små hantlar och det är allting. Alltså vi använder kanske 4-5 olika redskap under en timmes klass. Och det gick supersnabbt. Ja. Så det var väl framförallt tempot som vi har dragit ner. Det är långsammare att man ska känna mer. Och det, igen då det här med kroppskontrollen. Och vi har ju bara våran stång. Sen får vi se framöver. Vi kanske har en liten utveckling när det gäller redskap. Men det kommer inte att bli att vi har massa olika varianter där. Men är det för att målgruppen är annorlunda i USA mot Sverige? Jag tror det. Är det mer avancerat i USA? Där Nej, söker sig folk inte som avancerat skulle jag väl inte säga. Utan det är väl mer att samtidigt som de är väldigt långt fram och väldigt kompetenta, så är det fortfarande att det ska verkligen burn. Alltså det ska bränna och det ska vara kalorier. Ja, det ska vara liksom. Det blir, när det känns att mjölksyra, då är det bra. Ja, just det, det är bra. Ja. Och det känns som att det är inte samma fokus här helt enkelt. Nej. Och vad är det för, är det exakt samma affärsmodell ni har här som du har på AFO? Ja, eller? Det är det väl. Så att man går sin utbildning en dag och sen så köper man material. Vi har inte någon licens där, utan där köper man sitt material. Mm-hmm. Så vi har testat lite grann nu under den här första perioden, så vi får se om det kanske blir en licens framöver. Men som det ser ut just nu så man får sitt eget diplom när man blir godkänd på utbildningen, och sen då så köper man materialet när det kommer. Jag kommer att tänka på en sak. Alltså hela din resa från att börja dansa otroligt tidigt
otroligt tidigt, 2-3-årsåldern. Mm. Och sen så liksom upptäckte ganska tidigt att det här är någonting jag vill hålla på med, gått massa utbildningar. Var någonstans i allt det här känner du liksom, för du utvecklas till en affärskvinna lika mycket som liksom en tränare, dansare. När liksom upptäckte du att men shit, det här kan ju leva på, jag kan ju skapa mina egna koncept och göra, alltså, göra en business på det här. Har det varit naturligt eller har det varit någonting som har vuxit fram? Hur? Ja, det har inte varit naturligt alls. Nej. Eller, alltså jag är kreativ, jag kan säga att jag är kreativ och kommer på mycket grejer. Det har jag gjort långt innan jag lanserade det här också. Mm. Och väl alltid varit ganska tidig med att komma på olika saker. Men sen att driva igenom det, nu har varit en helt annan grej. Och just businessbiten är något som jag egentligen avskyr. Som jag fått tvinga mig själv. Men vad är det du avskyr med det? Är det själva säljet? Att du måste faktiskt sälja in? Ja, eller bara skicka en faktura. Så jag kan dra mig från att göra det. För jag tycker det är så... Jag skulle, okay. Här skulle, ja, om det är någon som vill jobba som... Kan ha någon annan. Så alltså, vi söker en assistent till Åsa Fernander här via podden. Som inte har några problem att skicka ut fakturor. Nej. Nej, jag ska. Men, nej, men det har jag ju fått lära mig självklart. Det går ju inte annars. Så, men jag tycker att den administrationsbiten, jag tycker den nästan är så här kvävande. Ja, men någonstans så är det ju så här. Du har ju tvingat dig själv till att lära dig. Ja. Men det måste någonstans... handla om att shit, du måste ju betala räkningar. Ja, är det det som har varit grejen? Liksom? Ja, med det. Och att jag vill jobba fritt. Det är väl framförallt det. Att jag vill inte sitta där och ha... Jag vill inte... Men varje sommar så tänker jag så här, gud, tänk om man hade betalt semester. Tänk alla de som jobbar på kontor som får vara ledig. Och sen så tänker jag så här, resten av året, vad härligt det är att jag kan styra mina egna tider och göra precis det jag vill göra. Så att det handlar väl om det, att jag vill styra mitt eget liv. Men har du haft ett sånt jobb någon gång? Nej, det har jag inte. Du har aldrig varit liksom, inte ett jobb på lager eller på, inte vet jag, jo, men McDonald's? Jo, jag har ju sommarjobbat eller... och haft så här tillfälliga jobb såklart. Så att, men... Inte på kontor liksom så här? Nej, jo, eller jag har hjälpt till då inför Nike Blast när det var Nike Convention. Nej, så innan allt var digitalt där så jobbade jag på kontor i 2 månader och hjälpte till att registrera de här anmälningarna. Alltså jag höll på att somna för att jag var inte van att sitta still. Men jag och Brian, vi snackar ju rätt mycket om det här och det är ju någonting som har varit ganska, eller det har varit väldigt vanligt, är ju att vi som jobbar med träning har ju haft liksom ett, inom situationstecken, vanligt jobb. Mm. Och sen så har vi haft träningen lite grann vid sidan om och sen så har det kanske vuxit och tagit över över tid. Men för dig har det ju inte varit den utvecklingen, utan du har faktiskt jobbat med träning heltid sedan dag ett, mer eller mindre. Och sen, men i början så hade jag ju såklart extra jobb för att det var ju svårt. Mm. Att, men det kan motivera nog bara mig ännu mer att jag ska fixa det här och jobba med det jag vill göra för att jag vill inte ha det här jobbet. Ja, bra drivkraft. Mm. Bra. Vi har ju pratat om AFO, vi har ju pratat om Bar Move som jag har fått lära mig att man ska uttala det. Men du har ett tredje koncept som är det senaste i raden. Ja. Berätta lite om det. Det heter Dance Detox Flow. Eller starta under namnet då, Dance Detox. Så det är helt nytt, så att det är under uppstart. Och det kan man väl säga är lite contemporary dans, eller modern jazz, fast i gruppträningsform. Mm-hmm. Och hur kommer det sig att du bara, nej men det här ska jag köra nu, vad är det som... Du vaknade upp ändå och så tänkte du, nej men contemporary jazz, no, jag nej, kör på det. Det kändes som att barmove, det blev, folk tyckte om att träna, de får känna sig fina när de tränar, så det här med hållningen och det är lite graciöst, och det är, men det är ändå träning. Men det var ett nytt sätt för många att träna på, så att det är egentligen, för mig var det en ganska naturlig utveckling. Det är ju en teknikuppvärmning i början av klassen som bygger på dansteknik, så att... Det är liksom, fast det är ingen stång involverad, men det är ändå ganska lång, ja, men en lång ordentlig uppvärmning som är, ja, ren teknik inspirerad av dans. Och sen då kombination eller koreografin, det är ju, då blir det lite, det är fortfarande den här känslan att man ska få känna sig fin och mjuk och graciös fast ändå stark. Mm. Och det är lite långsammare tempo, men det är så här, man får jobba i olika nivåer, olika plan och riktningar fast i dansant. Men är det spexigare? För jag tänker så här, jazz är ju lite spexigare. Det finns ju massa olika... Jag skulle säga mer åt det moderna hållet. Så det kan, man kan nästan säga att det är lite mer introvert då i så fall. Alltså det är helt okej att gå in i sig själv lite mer. Det är lugnare och med en
större rörelser. Det är inte showigt alls, utan det är lite mer åt det. Ja. Mm. Så det får man hålla på att showa, får man hålla på med i Apple. Ja, precis. Eller och det är samma affärsmodell och samma liksom grej som... det har inte varit någon utbildning än, utan jag har kört det på event. Jag har kört det på lite så här testpilotklasser för egna deltagare, och sen körde jag på workout året som var, man kan säga, officiella premiären för det. Och så kommer det vara utbildningar under hösten. Men det här är lite grann din metod, det är ditt arbetssätt. Du kommer på någonting och du testar och testar och testar på olika konvent och egna pass och så vidare. Och sen så utvecklar sig det här till något mer, i det här fallet då ett koncept som du säljer. Ja. Spännande. Mm. Fasiken, vad roligt. Du, vi har ju varit inne mycket på dans, vi har pratat entreprenörskap, vi har pratat om att... en sak som vi inte har tagit upp, och det är ju att vi oftast har ju så jäkla bråttom. Mm. Och även du har ju fått känna på att saker och ting går inte lika snabbt som man har tänkt sig. Nej, jag är ganska otålig. Och jag har väl märkt många gånger, eller jättemånga gånger i mitt liv, att jag har varit snabb och tänkt saker och ganska tidig på olika trender. Men jag har aldrig orkat... När jag känner att det inte riktigt har släppt så snabbt som jag har velat, eller gått lika snabbt eller fort eller lätt, så har jag tröttnat. Och sen kan jag se då i efterhand att ja, men det där var ju typ det jag höll på med. Eller saker som jag höll på med för flera år sedan blir en stor trend senare. Mm. Så att när jag började med AFO, då bestämde jag mig för att jag ska ha tålamod med det här konceptet. Jag ska inte liksom ge upp direkt när jag känner att ett motstånd eller att det inte går så snabbt eller lätt som jag skulle önska att det gjorde. Så det har jag verkligen investerat tid och tålamod. Mm. Och det har ju visat sig vara framgångskoncept, recept, ja. Eller hur? Ja. Jag menar 300-400 instruktörer senare och 4 år in, så kan jag tänka mig att det nu det börjar ta fart. På precis. Något. Härligt. Vi pratar lite grann också om trender framöver. Mm. Är det någonting du ser framöver som du tror kommer att bli någonting stort eller som inte finns än, eller någonting som du ser... Jag tror att det kommer vara mer så här, inriktningar av olika. Alltså som om man har dansklasser till exempel, ännu mer nischat till exempel. Eller yoga, att man hittar olika former. Man har fortfarande grunden, men det ser man ju ganska mycket både här och utom i USA eller andra länder, att ja, men hiphop-yoga eller vad det nu kan vara, olika fusions. Mm. Att man spinner vidare på det, eller att som här... The Yoga Story, som gör yoga i ganska coola miljöer för att få det lite mer edgy. Alltså jag tror mer på sånt, att man riktar in det åt olika håll för att hitta sin nisch i befintliga träningsformer. Det är ju intressant, och det känns som att det går igenom i allting. Ja. Vi har ju kollat, eller diskuterat en massa olika andra, mycket high intensity butiks gym, men att, och sen annat också, men att det blir väldigt att man hittar sin grej och sen grottar man sig ner ännu mer i den nischen, och i det här fallet då dans till exempel. Ja, spännande. Var hittar du de här inspirationen till? Är det resor till New York där du alltså hookar upp med olika dansprofiler där som man tar klasser för? Precis, eller hur funkar ta det? Massa klasser, men också se mycket, alltså både föreställningar live, men också se mycket på nätet, olika klipp och se på, ja. Det ser man också, så här, man kan ju följa olika, om man tar något så enkelt som So You Think You Can Dance, vilka trender som finns där i stilar, och det har ju varit väldigt mycket lyrical och contemporary de senaste åren. Mm. Så att det känns ju ganska naturligt att det också blir en trend i det man vill göra själv. Har du några intressanta namn om man vill kolla typ på Instagram, följa någon eller några? Har du några som du själv, Instagram-konton som du inspireras av? Jag kan vara lite så här att jag följer någon ett tag och tittar, och sen så avföljer, eller så här, kanske inte någon, men jag har min kompis och kollega Kristen Sudeikis som bor i New York. Hon är modern dansare eller contemporary, så henne följer jag till exempel. Mm. Fantastisk dansare, fantastisk pedagog. Mm. Ta hennes namn igen. Kristen Sudeikis. Yes, bra att följa, få lite inspiration ifrån. Mm. Fasiken var härligt. Så med andra ord, mer nischat. Jag tror att den här nischen... Ett tips ska vara lägga till. Ja, tips kan ju vara att följa olika. Som jag följer Broadway Dance Center, deras alltså studion. Eller Millennium i LA till exempel. Right. Och då lägger de ju ut ganska mycket klipp från olika lärare. Just och då ser det. Man ju så här, ja, men den här var bra. Och då kan man gå in och liksom kolla lite mer på den. Så att det gör jag definitivt. Och då blir det lite olika lärare som dyker upp i... Eller olika koreografer som dyker upp. Bra.
Jo, det här med nischat. Jag tror att det är en av de stora anledningarna, vi vet ju en av de stora anledningarna är ju digitaliseringen. Att idag är det ju så otroligt lätt för dig som, alltså, som egen att få ut ditt budskap i sociala, via sociala medier. Mm. Det finns ju en möjlighet att göra det, vilket det kanske inte gjorde för 10 år sedan eller kanske ens för 7 år sedan. Nej. På samma sätt. Har det hjälpt dig? Ja, men det har ju. Det blir lättare att marknadsföra allting, helt klart. Ja. Det blir inte så stort projekt, utan ja, det blir betydligt enklare. Mm. Så Facebook var ju det första som gjorde det möjligt att börja liksom kunna växla upp och göra mer utav det som du ville göra, eller? Ja, eller det kan man väl säga. Eller jag vet inte. Jag har ingen Jo, men det var det. Det gjorde väl att det blev allt så där som man kunde tänka när jag började köra med marknadsföring, som var en ganska så tung bit. Mm. Det blev helt plötsligt inte så tungt. Det blev rätt så lättillgängligt och det behöver inte vara så himla proffsigt eller bra. Och sen så är det ju klart att det har ju också växlat upp under åren, att man vill att det ska bli proffsigare och snyggare och snyggare. Men att från början så var det ändå ganska lätt att bara trycka ut en bild eller ett event och sprida det så. Om jag vill som tränare, om jag har dansbakgrund och vill jobba med det här heltid, har du några handfasta tips på hur man ska gå tillväga? Säg 3 saker som du tror har varit liksom framgångsrecept för dig. Men jag tror att oavsett vilken typ av träning du vill, alltså som du, vilka typ av klasser du kör, så tror jag det första du ska göra är att bara satsa lite extra på det, att inte köra allting. Det är mitt ständiga tips. Fokusera, till alla som frågar. Ja, för att det finns många instruktörer som kör alla typer av klasser. Och för gymmen så är det jättebra. Känner han. Ja, men det är fantastiskt för gymmen, för då kan man alltid få vick om man ställer upp. Men om man verkligen vill så här, presentera eller så här, skapa någonting, så tror jag att man ska gå in lite extra så att man inte är överallt. Mm. Så fokusera på en sak i taget. Och sen behöver man ju inte liksom bara köra alltså bara modern dans, det är inte det jag menar, utan man kan ju ha, men att man är inom sin genre åtminstone, för att då blir det lite lättare, tror jag, än om man försöker vara med lite överallt. All right, ett till tips. Och det är då att ha tålamod, ja, det är tipset till mig själv. Alltså inte vara rädd för att jobba på, inte vara rädd för att det inte släpper på en gång. Mm. Och, eller vara rädd, men alltså att man inte ger upp bara, helt enkelt, att man förstår att det krävs lite hårt jobb. Uthållighet. Ja. Okay. Precis som om man vill ha resultat med sin träning, det är samma sak där, det gäller att träna på lite grann. Exakt. Och nu då, vi ska ju gå in på, vi har ju faktiskt en fråga som vi ställer alla de som kommer till oss, och det är: vem skulle du vilja höra i vår podd? Och varför? Och varför, precis. Och nu tänker vi lite globalt, aha, tänker jag. Eller? Aha. Eller hur, Brian? Vi tänker globalt. Vi fokuserar på Sverige. Men vi har lite internationell. Vi har haft internationell gäst, Carl Pauli, men det kommer bli mer utav det nästa år. Ja. Om jag säger Sverige, jag kommer ta 2 som är så här, generationen innan mig då. Så Sverige säger Jesper Magnusson, som är så här, gått från att vara så här, träningsförebild till att verkligen vara en entreprenör. Och, som driver Les Mills i Norden. Precis, eller, och även varit och vd även på Les Mills i USA. Mm. Och nu gör något helt annat. All right. Så jag tror att han har många bra tips till de som vill jobba med det här. Ja, bra tips. Och också ganska så här, hård i sin, alltså hård men rättvis. Ja. Och den andra då är New York-baserad. Hon heter Patricia Moreno. Det är också en så här, lite mer generationen innan mig. Men helt fantastisk personlighet som har hittat sin inriktning och inspirerar, alltså både till instruktörer, tränare, men också framförallt konsumenter som verkligen har ett starkt following. Mm. Mm. Är hon inom dans eller är det mer brett? Ja, dans, men mer liksom fitnessdans, och ingen tränadansare kanske, men träning. Hon har ett eget koncept som heter Intensati. Hon var ganska tidig med det, och lite så här konditionsträning ihop med affirmationer, så det är väldigt speciellt att gå på. I'm sexy. Nej, mer liksom stark och kraftfull. Okay. Jämlikhet. Bra. Mm. All right. Patricia Moreno. Ja. Mm. Härligt. Skitbra. Och
Nu har du dina koncept och man kanske vill anlita dig till något event eller föreläser du också? Ja, jag börjar gjort det nu senaste året lite mer inriktat på föreläsningar. Då så, då har vi även föreläsningar. Vi liksom utökar tjänste- och produktportföljen här. Var kommer man i kontakt med dig? Och hur bäst? Jag har en hemsida, mitt namn, åsafornander.com. Där finns alla kontaktuppgifter, telefon och mail eller Instagram. Direct message funkar. Bra. Och slutligen, jag vet att du ska ju till New York igen. Ja. Och du tar med dig massa folk. Ja. Nu får du några sekunder att bara berätta. Vad är det som händer och när händer det? Jag har min egna dans- och träningsresa varje år i september. Så det här är femte året som jag arrangerar den. Så jag tar med mig en grupp av träningsentusiaster och dansare från Sverige som vill åka med. Mm. Så det brukar vara en 20 pers och det kommer att bli även i år. Så att vi åker dit och så hyr jag en studio och undervisar själv. Men framförallt så plockar jag in grymma gästlärare, lokala gästlärare. Och sen får man också en veckas medlemskap på Crunch som har typ 20 klubbar på Manhattan som man kan träna obegränsat. Så det är både klasser då för gruppen som är exklusiva och sen så kan man träna hjärnet utöver det. Shit, vilken entreprenör det är. Alltså, det är helt galet. Vem trodde det? Ja, vem trodde det? Bra. Tack så jättemycket för att du var med. Tack själva. Tack. Tack snälla. Och glöm inte bort att följa oss i sociala medier. Vart kan man hitta oss, Norberto? Man kan hitta oss på Facebook, Instagram, Sweaty Business, Sweaty Business Pod. YouTube. Sweaty Business. Och sen kan ni också mejla på sweatybusinesspod med 1d@gmail.com.